Under 2017 kommer Nacka sjukhus att byggas om och byggas ut. Och inför det arbetet har nu Lokum genomfört ett bullertest på plats i sjukhuset. Med hjälp av borrar och en stor såg så sågade man och borrade man i väggar och i golv. Erik Salven berättar mer om testet. Idag gör vi ett bullerprov. Och det gör vi för att kunna testa hur den kommande ombyggnaden kommer påverka kvarliggande verksamhet. Alltså de hyresgästerna som fortfarande kommer vara kvar under tiden vi bygger om. Varför gör man detta då? Det gör vi för att kunna planera projektet bättre. För att redan innan veta vilka förutsättningar som gäller. För att vi ska på ett så smidigt sätt kunna planera och genomföra ombyggnaden.